Holy mother of God. Oh my God. Oh my. Den här tröjan ska jag ha. Hej guys och varmt, varmt välkomna till en ny video. Idag är det äntligen, äntligen, äntligen dags för en ny nätshoppa med mig. Alltså ni har varit på mig så mycket och det är jag jätteglad för att det här är en jätterolig video för mig att göra. Tycker ni att den är rolig i debatt plus? Och jag är så jävla redo. Saken är den att jag är nya iPhone 8 Plus. Och efter att jag skaffade den så var jag tvungen att uppdatera mobilt BankID, liksom hela den biten. Men min liksom dosa till internetbanken, den har varit borta så att jag inte kunnat nätshoppa, swisha, betala saker med mobilen på nästan 2 veckor. Alltså förstår ni hur jag har lidit? Nu är allting äntligen löst och bitch is ready för internetshopping. Jag brukar köra på lite olika teman. Ibland har det varit att jag bara handlar åt andra människor, till exempel familj, syskon, vänner. Ibland har det varit att jag bara handlar åt mig. Och temat för den här videon, det är att jag ska köpa saker som jag inte behöver. Och nu tänker ni, okej, men varför ska jag göra det? Why? Jag är ju, alltså jag tycker det, jag är bäst i världen på att hitta på anledningar till varför jag behöver saker som jag egentligen vet att jag inte behöver. Förstår ni vad jag menar? Så jag tänker att i den här videon ska jag bara handla saker jag verkligen inte behöver och samtidigt motivera varför jag behöver dem, fast jag inte behöver dem. Men jag behöver dem. Ni fattar. Det finns ingen vits med att dra ut på tiden. Jag tycker att vi drar igång och börjar shoppa. Så guys, den första sidan vi är inne på är Huda Beauty. Jag har verkligen fått upp ögonen för denna power businesswoman på senaste tid. Att hon är en arab gör bara ännu roligare. Liksom Arabs support Arabs, eller? I hope. Jag såg i alla fall en ny produkt från henne inne på hennes Instagram och bara såhär, oh my God. Alltså jag är verkligen såhär, behyperventilerad. Jag bara, jag måste ha det här. Jag måste ha det här. Den här produkten är så jag. På alla sätt och vis. Ni ska få se. Jag tror man hittar den på mig. Där. Lipset. Är ni redo? Alltså I'm so sorry men Kylie Cosmetics, alltså ni har lite konkurrens för att detta läppkit är det sjukaste jag har sett. Ni vet att jag älskar liksom förpackningar, package goals, hela den biten. Det här är package goals, alltså deluxe. Du får liksom ett par feta läppar hemskickade. Och när du öppnar dem så ligger matchande läpppenna, liquid lipstick, matt. Och liquid lipstick, fan vill jag, alltså det är ju ett glans men väldigt shimmery, glittrig glans, alltså skitfint. Jag har faktiskt funderat på det här första kittet, contour and strobe set, bombshell and ritzy. Och vi ska checka lite närmare, alltså ser ni vad fina grejer. Och det kostar bara 250 spänn. Och nu undrar ni säkert, Amir, vad har du för anledning till att köpa det här? Liksom, hur ska du lyckas motivera det här för att jag har liksom varenda nyans på läppstift redan. Jo, saken är den att jag har precis flyttat och när man flyttar vill man ha massa nya saker, inreda dem från början och bara liksom göra det top notch. Och jag känner, alltså på fulla salva nu, de här läpparna kommer bli en sån sjukt snygg inredning. Tänk att ställa de här läpparna inne vid mitt sminkbord. Fatta vad snyggt, så att liksom det positiva är att jag shoppar inredning. Det är ju liksom inte så syndigt tycker jag. Sen är det bara ett plus att när jag öppnar inredningen så ligger det smink där i. Alltså det här är så perfekt. Den här lägger vi till i kundvargen. Direkt kund... Så är jag kundvargen. Okej, nu är det så att... Okej, hur fan ska jag säga det här? Jag gillar inredning väldigt, väldigt mycket. Så jag ska få stycken. Vi ska ha till, och gud vad kul, vad ska vi ha för någon? Alltså fan, det är så jävla, alltså den här läppen är så jävla, alltså jag är så hypad, alltså jag lovar, jag är så hypad. Den här mixen ser jävligt aktuell ut. Vi kör den, jo, let's do this. Add to cart, och nu är jag redan inne här, och jag vet att det finns jättemycket som jag vill ha från Huda Beauty. Och eftersom att jag redan gör ett köp nu, är det alltså mer ekonomiskt att jag köper resten nu också. Electric palette. Alltså det var jävligt häftiga färger i den. Kolla. Alltså tycker ni, jävlar. Vi tar en sån tycker jag. Oh na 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 na. I put my hand na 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 na. Alltså vet ni vad jag känner? Vi tar bort den här ögonskuggepaletten. Alltså faktiskt. Och lägger till en highlight palett tycker jag. Åh, vilken vill jag ha, vilken vill jag ha? De har alla 4 i lager. De har, här längst ner har vi sommarpaletten. Och
överst här har vi vinterpaletten. Och sen hennes två liksom standardpaletter. Nu kommer jag på det. De andra två paletterna, hennes standardpaletter, de kommer alltid finnas i sortimentet. De kommer vara så lätt att få tag på. Hennes vinterpalett, den är såklart limited edition. När den försvinner, då kommer inte den komma tillbaka. Så att det är ett samlarvärde och vi ska ha den, det tycker jag. Men sen känner jag att... Sen får det nog räcka. Nu har jag rockat en beställning här. Det är två stycken läppkit. Det är en highlightpalett. Vi drar vidare till checkout. 100% för att någon gräns får man ha. Men jag tycker att jag motiverar ändå ganska schysst. Ganska bra, starka argument. Så att nu ska vi bara slutföra betalningen. Betalningen är genomförd och det är dags för nästa butik. Det som kommer skilja sig lite från tidigare nätshoppa med mig, det är att jag skippar hela biten när jag går igenom beställningen, för att det är inte kul för er att titta på mig när jag skriver in mina uppgifter som jag ändå kommer censurera över. Så att vi skippar den biten, så blir det liksom roligare för er, enklare för mig, och ni kommer ju såklart få se allting när det kommer hem till mig. Jag vloggar ju så ofta så att ni kommer få se allting. Nu är vi inne på Adidas butik här och jag har redan filtrerat mig fram till sweatshirts för herrar. Saken är den att jag är super sugen på en ny Adidas tröja och jag har så mycket sweatshirts och så mycket hoodies och så mycket från Adidas. Så att egentligen behöver jag inte, men det är höst nu. Och när ska man shoppa sweatshirts om inte till hösten? Alltså man gör ju inte på våren eller typ sommaren. Så att jag måste köpa en sweatshirt. Vänta. Och hur fan var det klär? Jag måste köpa en sweatshirt nu för att sen kommer det vara för sent. Så att så det är så. Okej, vad har vi för spännande här? Den här färgen, den här röd, lila, burgundy. Alltså den är så fucking snygg. Okej, nej men alltså någonting ska jag ha, punkt slut. Men vi får se om de har något roligt. Får se. Åh gud, stopp i lagens namn. Vänta, vad är det där? Holy mother of god. Den här tröjan ska jag ha. Oh my god, vilken snygg tröja. Alltså nej, men jag vill typ gråta. Gud, vad fin. Gud, nej men okej. Nej men gud, tänk om det inte finns i min storlek. Jag törs nästan inte kolla. Det fanns i varenda fucking storlek. Okej, standard, normalt sett är jag XL. Men alltså jag känner att finns den i 2XL, då tar jag 2XL. För att det kommer sitta så fucking snyggt. Ni vet hur mycket jag älskar liksom loose fit, slappa sweatshirts, ett par tajta jeans. Jag håller på att dö här. Okej, 799, helt liksom, hur säger man? Överkomligt pris, heter det så. Skitsamma, jag bryr mig om priset. 2XL, absolut, lägg i varukorgen. Jag är glad. Man bara, den här tröjan fanns i fler färger, insåg jag nu precis. Mörkblå. Svart, nej. Alltså vet ni vad? Alltså jag är så fucking hypad på den här tröjan. Så att jag vill nästan tro att jag känner mig nöjd. Jag vet att det här inte låter som jag på något sätt. Men jag tror faktiskt att jag nöjer mig med ett plagg. Åh, den var jättefin. Alltså vi kollar på den igen. Så ser ni tröjan seriöst. Alltså nej. Den är så jävla snygg. Åh, jag vill bara vi tittar på fler bilder. Åh, vi ser på den bakifrån. Lika vacker. Fram. Alltså, åh, den kommer vara så fin. Inte snyggt med shorts, vad gör han? Skitsamma, nu går vi till kundkorgen. Två köp är nu avklarade. Och det är dags för det tredje och sista. Om temat på den här nätshoppa med mig är att jag bara ska köpa saker jag egentligen inte behöver, men samtidigt lyckas motivera det. Alltså det är väl ganska givet att jag måste handla från Kylie Cosmetics. Det om något behöver jag väl uppenbarligen inte mer läppstift ifrån, så att vi kör igång. Nu undrar ni säkert, okej, vad har du för argument till det här? Hur i helvete ska du lyckas motivera varför du, Amira Krote, ska handla från Kylie Cosmetics, det du typ äger mest av. Och jag har en sån simpel och enkel motivering, så intressant. Alltså, det är skrattretande hur simpelt det är. Kylie har släppt en höstkollektion, det är höst, jag behöver det här. Så att vi klickar direkt på rubriken Fall, längst upp hörnet här. Och ser vad hon har släppt för smaskigt till hösten. Den här ögonskuggepaletten har jag varit riktigt sugen på. Men... mina två senaste ögonskuggepaletter som jag liksom har införskaffat,
Båda två innehåller jättemycket lila. Jag vet att jag kommer troligtvis köpa den här paletten någon gång. Men det kommer inte bli idag. Inte här och nu. Utan jag är... där. Där är den! Alltså, ni vet. Guys, ni vet hur mycket jag älskar nude på mina läppar. Ni ser ju själva. Kan ni kolla den här höstiga färgen? Hazel. Alltså, I fucking live. Alltså, nej, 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 nej. Warm nude. Nude, warm. Alltså den kombon, I fucking live. Jag har exposed på läpparna idag och det är samma sak. Det är nude och det är warm. Dock är det här väldigt, väldigt ljust. Hazel kommer vara nästan som en mörkare exposed bara. Jag är så fucking redo. Den här färgen är så jävla snygg. Add to cart. Okej. Vad hade hon mer från höstkollektionen? Det jobbiga är att man vill ju ha gratis frakt. Och här måste du handla för $60. Alltså typ mellan 500-600 kronor. Och då får du gratis frakt. Så att vi ska se om hon har någon mer. Den här färgen där. Den här färgen är så jävla cool tycker jag. Kanske inget man bär liksom så här till vardags varje dag sådär. Utan... absolut, någonting, alltså, något extra, något annorlunda ska vi köra på den. Alltså jag vill nästan det. Vi lägger den i kundkorgen så får vi liksom se. Den tillhör i alla fall höstkollektionen så att jag får handla där med samvete. Ni kan inte skälla på mig för att det är höst, perfekt. Fall, okej, let me see vad hon fortfarande har. Hennes lös highlight har jag redan, alltså alla de här, förutom den lila, men jag vill inte ha en lila highlight. Den här färgen var jävligt snygg. Åh, oh, vad svårt det är. Så, nej, hallå guys. Fan vad störigt. Jag är uppe i $58 och det behövs 60 för fri frakt, för fan vad irriterande. Men alltså jag vet inte om det är något mer från liksom höstkollektionen. Men behöver jag $2 till för att komma upp i fri frakt, då tycker inte jag att det behöver vara höstkollektionen, utan då kan man få fuska lite tycker jag. Oh, vad svårt. Ska vi bara ta något till jävla lipkit, herregud. Vi kikar vad hon har för liksom original lipkit som jag inte redan har. Bubble är jävla... ja, just det! Oh my god, fan vad glad jag är att jag gick in här nu. Herregud. Precis innan Kylie släppte sin höstkollektion så släppte hon 3 nya färger. Och en av dem är den här... oh, vad är det här för kul? Okej, nu bara fastnar jag på något helt annat. Det jag ville visa är den här där, mink. Oh my god, kolla vilken fin färg. Den är så... jag tycker den är så unik. Den är skithäftig. Vi tar den, absolut, ingen snack om saken. Nu har vi 3 stycken lipkit här i kundkorgen. Vi har mink, vi har butternut och vi har hazel. Och this bitch är redo att checka ut nu. Det var faktiskt all shopping för denna nätshoppa med mig. Jag vill dock bara lägga till en liten, liten grej så att stanna jättegärna kvar och lyssna. Jag har märkt i tidigare nätshoppa med mig att... många uppskattar inte hur jag liksom slösar pengar, att jag bara går loss och inte bryr mig så mycket. Det jag vill att ni ska veta, inte för att jag egentligen behöver förklara mig, men för att jag vill, alltså jag bryr mig om att ni liksom förstår. Jag betalar alla mina räkningar varje månad, det är aldrig sen, hoppar inte över någonting. Jag spar pengar varje månad, inte, eller jag skulle inte vilja säga att det är lite pengar jag spar, utan jag tycker jag är jätteduktig med att spara pengar. Jag ger min familj pengar varje månad, ibland är det mina syskon, ibland är det mamma, ibland är det allihopa, men jag liksom ger dem pengar varje månad. Är det verkligen så hemskt om jag liksom slösar resten på shopping? Förstår ni vad jag menar? Folk röker, folk super flera dagar i veckan, folk lägger pengar på så onödiga saker. Och det jag menar är att om jag nu liksom hjälper min familj, är duktig med mina räkningar, ser till att det hela tiden förs över till mitt sparkonto. Är det verkligen så hemskt att jag shoppar då? Alltså, jag tycker inte det, sen behöver inte ni tycka som mig, men... nu har jag i alla fall liksom förklarat från mitt håll, min synvinkel, och tycker ni fortfarande att jag gör jättefel, då får ni självklart tycka det är jätte okej. Men ja, det var väl allt för denna nätshoppa med mig, och jag är skittaggad på att få hem allting. Ni kommer självklart få se när jag öppnar alla paket i någon vlogg. Kommer de samtidigt, vilket jag inte tror, så öppnar jag dem samtidigt. Kommer de utspritt, ja men då öppnar jag dem utspritt, så att hur som haver, ta hand om er så syns vi. Bye!